Hej Didikare och välkomna till ännu mera Hypixel server. Och vi kör paintball med Molle. Yay! Hej allihopa! Go and subscribe to him! Okej, Molle TV! Molle TV! Jag får spela in i sunda för att din har tvillat med mitt trap så... Ja! Ja, men ändå! Ja. Red! Åh, just det! Team! Team Red! Go Team Red! Slash red. Team Red! Woo! You're not Team Red! Woo! Okej, 5 sekunder! Woof! Hade jag glömt. Det där kunde vi... 3, 2, 1, go! Vad är du, Rickard? Vad är du? Vad är du? Jag är röd. Hej, Molle! Hej! Du Molle, vad är du? Hej! Run! Rush in the front! Oh shit, jag fick en snöboll till. Yay! Yay! Det var för vi har fått en kill. Ah, nice. Jag har aldrig kört den förut. Man blir one-hitted. Blir man? Nice. Ja! Yeah. We got a kill över här. Ja, ja. No! Hej! Fan, jag blev dödad. Kill coins! 2 coins! Jäklar, vi ligger på 106 poäng. Jag har 0 kills. Yay! Ja, fan. Jag är bäst. Med brassla bollar! Alltså det svåra är att se folk, för alla är helt röda. Ha! Ha! Daaaaj! Jag tror... jag var genius! Ha! Vilka, om du dör, kom... vad är det? Vilka dör? Ta och dö. Nej. Jo. Jag är så pro ju. Ha! Jag dödade min första kille! Haha! Ska det inte vara en tjej? No. They are never good. Which girls play paintball? Fan! Oh ja, jag har 4. Okej, jag är död. Jag är bakom dig. Kör igen. Men vad är det? Hej, följ mig! Jag var precis här uppe. Dödade massa folk. Det kunde du sagt. Ja, det vet det bästa sättet, vet du vad det är? Jag hoppade runt. Oh shit, vad var det där? Activated revenge! Okej, bara hoppa sida till sida. Okej, sen hoppar vi ner här. Da! Jag vet, jag var inte. Ah, I killed him! Hi, I killed him! För att he killed me. Fuck it. Revenge mode activated! Oh, fan, jag ska över där. Nej, jag ska gå andra hållet istället. Den här mappen heter Oh Canada, if you're wondering. Oh Canada! But of course you're not wondering. Ah, fan! Oh Canada! Oh Canada! Oh Canada, you are this beautiful land! Or something like that, fan. I said. I know, I see. White Hero activated ammo! Batman. You can call me Batman. He's gonna kill me! If I don't kill him first, fan! Oh no! Gold ingots. Oh, man kan köpa massa saker. Hur då? Man klickar med högerklickar med gold ingots så kan man köpa massa speciella typ upgrades. Det här är activated grejen här. Jag fick ingen kill. Fancy. Fan. Du måste ha killing men du måste också låsa. Creeper! What the hell? Jag ska höra bara creeper. Oh nice. Oh, det är att de kanske typ vad gör nu? Oh vänta, är det nej, det är kills coins. Jag har samlat typ 10. I don't see anything. Oh, hello creeper. Hjälp, varför hjälpte du inte mig? Va? Var det du? Ja. I did not see you. Jag var inte med dig. Fan, jag är sämst på det här. Jävla musik. Vad var det? Jag vet inte. Rambo! You need to know, that's what you are for. Know things. Yay. Spawn kill! Oh shit. Gabbar! Defend me. Okej, vad är du? Jag är spawn, jag dog. Okej. Jag spawn killade om dig. Ja, du spawn killade mig. Haha, jag fick 2. Jag är på killing 3.
You believe you are something, huh? Oh, nah. They're coming. They're trying to kill us. No, they killed me. No. They are the Republican. Oh, nice. Never. Oh, no. They're never going to kill us. Oh, die. Oh, yellow team won. Yellow team won. No. No. Fuck. Why? Okay, vi ser... Okej, så be right back när vi är till game. Okej, okay, nu är vi tillbaka med ännu en runda och vi kör paintball. Okej! Okay. Den heter DJ. Vet Super du attack! Vet du varför jag... Det var för att jag tog om det. Det var för att jag glömde bort att jag redan hade gjort ett cut. Aj. Au, de skjuter. Okej, Ricka, jag tror det här. De är ett attack. Oh shit, vi blir ownade. De har skjutit. Ricka, du gör mig död. Nu ska jag se vad jag gör. Jag bara går i vattnet. Vi blir spawnkillade! Jag bara går i vattnet. That's how pro I am. Jag blir spawnkillad! Haha, inte jag. Die! Killen som försöker döda mig! Hi! Killen som försöker döda mig, you shall die! Killen som försöker döda mig, you shall die. Yes. You shall sure die. But you... I get the full damage. Hallå, nej fan jag dog. Ja, en kill! Woo! Jag är en kill! Jo, han kill, nice! I feel so proud. Hålla bara! Okej. Det här var när jag var under vattnet. Och nej, Rickard! Jag aktiverar vårt press. Oh my god, Rickard, det finns... Oh my god, det finns kanoner som funkar. Åh, funkar de? Ja! Fan! Oh my god! Vi blir spawnkillade! Hålla bara... Nej, jag blev inte spawn. Jag blev inte spawnkillad. Alltså, det bara flyger så snubbar överallt! Vänta lite! You know, difficulty is to undvika dem. Oh, hej. Nej! Jävla Benny dude! Han är... VIP. Varför får jag lightning på mig hela tiden? För att den där jäkla Benny dude! Woo! Benny dude! Kill! Oh my god, det här är inte otroligt. Jag hatar Benny dude. Benny dude. Vad fan! Green Simon. Okej, vi är tillbaks när vi är till... I suicide! Okej, då är vi tillbaks! Skit i det. Skit. Hej, tillbaka! Ja! Attack! We are back! In action. Okej, okay, det här var den första jag körde. Attack! Det var den här körde jag samma, jag blev pwned av, jag ägde samma, eller var det tvärtom? I died, eller så, det kanske var tvärtom, I don't know. I don't really know. You know nothing, so... You don't like me. I don't understand you. You don't like me. I don't like you. We like cake. You like cake? Me like cake, yeah. You like cake? I like cake. Yeah, you fried, VC, Kiko, Figa, Buga, banankaka. Banankaka! Oh, banankaka. Banankaka. Krämkaka. Waka, waka. Hey, I killed someone. Oh no, he saw me. Fuck. Molle, var är du? Jag vet inte vad jag vet inte vad jag är. Jag är spawn. Jag har bästa vägen ever för att snika upp på folk. Hej! You wanna kill? Åh, fan, han dödade mig. Hej! Måla, var är du? Hej, kom. Look at me. Ah! Kom hit. Jag dog. Kom si. Jag blev uppsnickad av en snickande person. Haha. Fick han. De börjar komma närmare in på våran sida. Sneaky! Gå den vägen jag visade dig. Då kommer... Åh, hej. Jag hade visat mig någon väg. Det var rushar. Akta! Kom en kille! Vi kan... He's coming for ya! Halabala! Halabala! Hur kan jag inte döda honom? Eller hur kan jag inte? Okej, sen när vi har spelat in nästa så tar jag ett och sen kör vi... DAAAAJ! Fan, jag dog. DAAAAJ! Det är AC-trenom, det kommer från... Hej, kärnika. AC-trenom, det kommer från alla håll, så bara...
I shoot the beetle. Ja, ik zei. Nou goed, het waard in licht. Oeh, nice, een heel. Bas bam, bas bam, maar het is een snowballer. That's bro, in het team tactiek. That's how you do it. That's the best tactic ever. Je weet. Oh ja. Yeah. Ha, I killed him. I killed him. You kill me, I kill you. That's how it works. Wat ziet de prachtige himlen? Oep. Yeah, I killed someone. Je weet de naaste volgens mij in de eerste wel, hij niet afkoopt. Haha. Ja, nice. Ah, I killed someone. I killed two someone. You killed two someone. I killed some two. Varför är det ägg här? Du, jag tror det är någon som har ägg och så har sparat fram kycklingar. Aha. Kom, om du dör i lobbyn så ser, du kommer du nog se det. Hör, zigzag, zigzag. I'm killing everyone. You're killing so everyone. I have, I have 11 kills, fan. Oh, nej. Oh, I need to kill someone to I can't get... Ska jag göra en... Nej, vad ska jag göra? Jag ska göra en Rambo. Nej, vad ska jag göra? En triple cost. Flashbang. Ammo. Va? Get a stack of 32 snowballs, nej. Vad fan är det här? Nej, nu har jag bara köpt något. Ender Pearl, okej, jag ska typ spara till Lightning eller någon. Alltså, jag bara köpte något. Nice. Oh, jag fick en, au. Vad fan är det, alla? I spawn. Då spawn kill oss. Inte, aj, fan. Jag väntar. There he is, die! Where is this? Chickens, I don't want you to be here. Ah, aha, I think I killed someone. No. Jo, vi har... om 7 dagar till så är vi kör. No, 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 no. Vadå, är du den positiv? Alltså, är killen nu? Habba! Vi har 5. Jag är positiv. 4. I am positiv. I am so positiv. Ha, himmelis. Fan, är du? Ah, positiv! Jag hatar positiva saker. No, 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 no. Hallaba, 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 I am so pro, I am so pro, pro. Fan. Jag var inne i deras territorium alls länge. Jag stod typ framför dem och bara, oh, shit. No, you are not killing me, oh, you killed me. Fan. Oh nice, jag är pwnad då. Okej, okay, jag ska göra revenge. Revenge! Revenge! Okej, okay, tre, de har bara funnit tre av oss. 5-5. Det här kan bli en jämn match. Det är en jämn match för fan. Die everyone who is red. Nej! Fan. Okay. Och nästa! Ja! Steam game. Okay. Ja, jag vet. Det är en sån fin utsikt. Ja. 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 Okej, okay, Vitbox. Hej allesammans, vi är tillbaka. Woo! Okej, det här är ett intense battle. Alltså, vi Mansion, okej. Okay, vi gör vi attackerar när de med vi ska dö. Och då skjuter jag raketer på oss. Kan vi bli bombade av raketer? Nej. Och tjus! Hur får de raketer? Hopp! Oh, I'm so skilled! I'm not so skilled! Kolla här vad jag är. You have no idea where I am. Ah! Jag ser det, hej. Vad fan? Nej, vänta. I am so skilled. I am up here on the roof. Skilling my skills at all of them. Ja. They're fleeing. De är reträttar. Snart är jag slut på för... Snart är jag slut på sådana saker. Snöbollar, jag är slut på snöbollar. Vad kan jag köpa för en? Åh fan, jag dug. Jävla Peter. Hej Molly. I can walk up here. Men det här är inte skillat, men om man gör så här. Och så bara hopp, hopp, och så bara wow! Och så är man, nu är man skillat. I'm Batman! Haha, du. Nu kan man bara stå här och bara, jag har en kill. I'm better than you! Ja, men holy feels! Jag kommer, nu har jag två kills, haha. I'm, but I have two kills before you! So I'm better than you! Oh. Jag har inte fått någon enda kill, de var Peter. Hej, Peter 2, 2, 8, varför heter alla Peter? Jag vet, Peter har dödat mig också. Peter Pan! Jävla Peter. Nej, nu dödar man Flaveroni. Flaveroni! Pappa är med hitsa and my no one cares! No, I'm not saying no, man. Yes, I know.
No one cares about you. Oh, TNT! Jag blir frät. Oh! Jag kan. Fan, jag dog. Jag dog. Respond. It's shield man, I can make it. No, oh my god, jag rushar in på dem. Jag fick inte en enda kill, alltså jag bara. Oh my god, I'm so bad. Jag rushar mot dem i en grupp, fan jag dog. Rusha. Jag gå under dem. Aj, fan, han sköt emellan alla, över alla och träffade mig. Hur fan skillad kan man vara? Overkilled. How bad can I be? Oh, nice. Oh, jag dödade Peter. Oh, nice. Nej, jag blir dödad av Peter. Peter slutar döda mig. Jag hoppar ner i källaren. Ja, det är mitt. Det regnar snöbollar här nere i källaren. Jag vet. Hej. Hej, I'm Batman. Okej, du talar med min bak och jag. Hoppa! Va? Det var en lilla person. Hej, lilla person, hej. That's racist. Hej, lilla person. Purple! Just die, please! You are not normal! You are purple! Jag har mer kills! Fan, jag fick. Vi vann inte! Fan. It's okay. Bullshit! Vi är tillbaka med sista game. Och så kanske vi har team med oss. Yeah! Okej, vi är tillbaka! Vi är tillbaka, vi kör Babyland! Yay! Jag älskar den här mappen. Aldrig kört den här banan. Det är fett kul. Yeah. Oh, hej Tim! Hej Tim! Hej! I'm behind you. Tjena! Ökacha! Why spräck är led Netherlands? There is a guy here! Oh, I killed him. No, he killed me. Just kidding. White guy! Jag mördar honom. Inte för att vara rasist, men de är vita killar. Jag har en kills. Nej, jag har inga kills. Liksom inte för att vara rasist, men jag vill döda alla vita. fattar du? Nej. Det är en kille som total failar. Han såg inte mig. Hej. Hej, jag är med blue guy. Rushed! Haha, ägd. Kånad. Hallaba. You have a sand hat. That's not normal. Fan, han dödade mig. Kill me! Vilken kill. Aj, jag dog. Igen. Okej, let's buy something. Fan. Ah! Spawn kill. Haba, vit kille! I know where he is. He's gonna die. He's going down. Okay, he's dead. He is dead. Hallaba, you are not killing me. Igen! Vad fan! Hur... Varför är det kycklingar överallt? What's wrong on? Det lät bra. There's chickens everywhere. I don't know. It seems silly. Jäkla kille som var i vårt spån. Jävla vita gubbar. Stå! Döviting. Be afraid, the mighty Rhea is here. Kill you, vad fan. Be afraid. Rar. Fiskgubbe. Da. Die. Nej, jag har 6 kills. Jag har 5. Nice. Okej, jag ska in i deras spån och spånkilla dem. Det var ju alldeles nyss. Fan, jag blir död. Jävlar. Jag spånar dem. Sluta döda med Timitus. Tinnitus. Ah, fan. Timotanius dödade mig också.
Timotheus. Oh, hej Tim. Jag ska se, jag tänkte se på den du dog, men Timotheus död. Timotanius dödade mig igen, vad fan. Hadaba, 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 hadaba. Fan. De äger ut oss totalt. Nej, jag köpte ju dem. Jag har 8 kiss nu. Nej, så jag har 9 i och för sig. Timotanius. Burp, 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 burp. I'm going in. Saving the world. Yeah, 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 yeah. I'm saving the world again. Yeah, yeah, kill someone. Fan, du dör. Ja, jag lägger. Halaba. Kill. Die. Yeah, ja, 11 kills. Alla vita ska dö. Habas! Humpfgej! Humpfgej! I'm spawn killing everyone. Okej, jag ska spawn killa den här killen. Fan är du. Vad fan? Jag ställer mig bakom där de spawnar och bara haaa. Hur kan han döda mig? Yes, magical power. Ah! Man kan köpa uppgraderingar också. Vad skämtar du med mig? White team won. Okej. Det var väl det från för det här avsnittet. Så tack för att ni har tittat. Hoppas ses i nästa video, och det gör vi. Så bye bye.